Tja, Marcus Nyman, och välkomna till ett nytt Satisfactory-avsnitt. Så det som har hänt sen sist, det är att jag har tagit och skaffat material för att lägga ut en oljepump och en oljerefinery. Två stycken av dem vardera, för att vi hade två stycken platser där borta. Och Toffe med också, glömde jag säga. Ja, hej! Hej! Jag också faktiskt, och det visste inte du kanske heller, att jag också tagit bort massa storage-grejer här bara för att de var tomma ändå. De som hade rods och plates, vet du. Jo, såg det. Och jag också tagit bort reinforced plates-maskinen som låg här temporärt också. För att det var ingen idé att ha den nu heller. Så... men vi har dock märkt att vi har väldigt lite plates. Så att jag håller på bakom det här stället att bygga en platesfabrik som bara kommer göra plates och kommer ta den sista slotten av den här järnfabriken här. Och jag ser någonting genom marken här. Konstigt. Okej. Är det du som går där? Vad gör du? Jag är borta i järnfabriken. I stilfabriken? Ja, stil menar jag. Är inte den typ åt det hållet? Jo, exakt! Den är... Jag kan se din markering genom väggar. Vilken markering? När du lägger ut saker. Testa att lägga ut någon. Aha! Ja, men vänta då. Eller bara håller liksom. Så här? Nej. Ser du den? Ja, okej. Okay. Nej, vad fan? Hur kunde jag se den förut? I don't know. Jag kunde se den genom hela berget och genom hela skiten. I alla fall. Så vårt mål idag är för det första att skicka upp en rymdraket, för jag har fyllt upp den också. Så det betyder att vi är ready för fabric. Skicka iväg den. Plank. Och då får vi new parts. Och en röst. En röst som ska säga någonting. Röst. Varför är du inte här? Röst. Hej. Hallå. Säg någonting till oss. Ge oss information. Jaha. Ja, okej. Ja just det, för det var bara fabric-grejen. Det var inte så här jättespeciell grej. Så vi ska se vad vi kan göra med det. Vi kan göra... ingenting. Vad jag kan se. Purple shards kan vi uppgradera. Men jag har inte riktigt någonting annorlunda. Så vi köpte någonting som inte gav ett shine. Verkar så. Det verkar som att det gav någonting. Låt inte så jävla glad när du säger så. Låt jag glad. Eller, ja. Vi kan bygga fabric. Det är väl det kanske som vi köpte då. Antar jag. Och med löv och såna blommor du hittar, mycelia, så kan vi bygga fabric. Men vi kan inte göra någonting med fabric. Okay. Så det är väl grejen. Vi måste forska in i det mer för att kunna göra någonting med fabric, antar jag. Så kan det vara. För vi hade ju inte en sån fabric. Ja, vi kan forska fabric till och med. Och vi kan forska mycelia. Så vi kommer nog hitta fler anledningar till att ha dem. Men i alla fall. Målet för idag är att vi ska ta och lägga ut de här oljepumparna. Och kanske skaffa lite små fabriker också. Bara för att hålla igång plates-grejen och sådana saker. Jajamän. Okej, så vi har en idé om att dra ström hela vägen till... oljegrejen. Jag har vid sidan om där, som man kan se här borta, kan man se att jag har dragit ut så att jag kan bygga mängder av olika grejer. Så det är oil pump, oil refinery, biomass burner, coal generator och allting. Vi lär inte behöva coal generator och biomass burner, men för säkerhets skull, ifall någonting pajar, jag vet inte om strömmen kan gå så långt i en vanlig kabel i verkligheten, hade det inte kunnat. Så jag vet inte, vi får se hur det blir. Men, just längden är också lite sådär. Ja, går det verkligen? Det är en riktigt jävla lång väg. Men vi, Toffe har i alla fall på sig tillräckligt mycket för att bygga, vad var det, 2000 stycken stolpar. Ja, det borde bli så. Ja. Och förhoppningsvis massa kablar också. Absolut. Ja. Så vi kommer ta och springa dit under tiden vi fixar dit en powerline. Jag kommer ta och sätta upp en station där borta. Och överklockar det. Allting jag har med mig. I princip allting som behövs för det. Och här borta i basen ska vi faktiskt också ta och hitta ett nytt mål för oss att göra också. Så, och det nya målet lär bli expanded power infrastructure. Och det behöver vi ha de här datorerna till. Vi behöver 50 datorer och till dem behöver man rubber. Och för rubber behöver man olja. Så det är därför vi måste göra det här steget nu. Vi måste ta det här steget att fixa till oljan. Okej, nu är vi här. Vi ska se våran powerline. Fungerar. Man kan se strömmen i alla fall. Det antar jag att det blir att den fungerar. Och ja, det så ska vi. Jag.
Och så ska vi ta och lägga dit en production, så det blir då. Ja, där, oil pump. Här har vi en sån, så vi lägger den där. Sen har vi en oil pump här. Lägger den, ja, vi lägger väl den typ så då, så att våra ingångarna går till varandra. Och sen efter det så vill vi ha en oil refinery. Och vi vill se hur mycket den här pumpar ut. Så den pumpar ut, jävlar vad snabbt den pumpar, 120 per minut. Tunnor, okay. Verkligen. Så det var bra att jag tog med de bästa rullbanden. Men vi behöver en oil refinery. Och den tog plats då, den var inte liten. Åh, jävlar, ja. Så vi kanske behöver två sådana här. Så jag tar och bygger ut. Vi bygger ut en och så kollar vi hur mycket den kan ta. Så vi ser, den ska göra... man gör det av rent sånt. Okej, vi gör fuel först då. Och den här tar 60 sådana per minut. Vilket betyder att en sån här kan göra två stycken sådana här. Det betyder att vi behöver bara mängder av refineries egentligen. Ska vi ha fyra stycken då? De får inte plats, alltså de tar så mycket plats. Jag har råd med en till tydligen, eller? Nej, jag har inte råd med en till. Okay, ja. Så att vi får köra två och så får vi ha en till fuel. Och den andra får vi ändra vad vi vill ha när vi vill ha det. Så typ rubber, plastic och sådana grejer. Rubber och plastic är det enda vi kan göra. Så att... Nej, vadå, kan den här göra rubber och plastic? Exakt, den kan göra det rakt av. Åh, jäkla ja. Så att vi behöver inte ha någonting mer än de här. Så vi tar en hel sån här bara till fuel. Och sen trimmar vi den till dubbla så att den kan ta en hel sån här själv. Och sen kör vi den andra och den switchar vi emellan beroende på vad vi vill ha. Det är ju skitbra ju. Det är sinnessjukt bra. Okej, så vi tar den här dit direkt. Den här dit. Det behöver inte vara fint. Det här är ju bara, det här behöver bara fungera. Du kopplar in alla maskiner. Ja, jag ska få ut den här. Så, jag börjar fundera på vart kommer tunnorna ifrån? Ja, jo. Skulle det inte behövas lite stålindustrier och lite målerifirmer den ska passera, den ska trycktesta dem. No. Nej, det ska bara rakt igenom tunnorna. De producerar tunnorna helt plötsligt. Det är så här det är. Det var ju världens skämt typ så här när det här spelet startar. Jävla mycket fuel. Ser du den pumpar det? Men det var liksom i början så var det jättemycket skämt ifall det här spelet skulle ha pipes. Att det skulle kunna flowa i pipes liksom. Och de sa att de försökte göra det, men de tyckte inte det passade spelet, så de valde att ta bort det. Okay. Så det är därför saker typ så här, till exempel fuel, att det automatiskt kommer på tunnor på rullband istället för en stor pipe. Ja. Alltså, jag hade nog gärna sett pipes på flytande saker. Jag hade också gärna sett det. Jag tror det hade varit bättre faktiskt. Men har du kopplat in de här två maskinerna? Det har du. De är bara väldigt långsamma. De här behöver klockan som fan. Jag lägger i två stycken. 200%. Och den här 200%. Och den här kör vi i rubber då först, för att det verkar vara det vi behöver mest av. Ja, det skulle vi ha till bilen och allt möjligt, va? Ja, och vi ska ha det till datorer och det behöver vi till vår nästa mål och massa sådana grejer. Så 60 crude oil per minute behöver den här. Och den här producerar 1000 gånger mer än vad vi kan ha, så varför låta den ta mer ström än vad den behöver? Vi drar ner den till 50%. Så, nu producerar den 50%, vilket är det den behöver vara. Den här däremot, den behöver 120 per minut, vilket är precis vad den här producerar. Så förhoppningsvis går de här perfekt i takt nu. Och jag drog det större förrådet också på fuel, för jag hade inte råd med två stycken stora. Så fuel borde vara asbra nu, och den här har vi rubber. Så... Sweet. Ja, då har vi den här körande så här hela tiden. Det enda vi hade behövt här borta egentligen nu är att vi behöver bygga om den här stora vägen här, så vi har en smooth väg upp, hela vägen upp till toppen där, så att det ser snyggt ut och inte de här krångliga vägarna. Så det är typ nästa grej vi kan göra nu under tiden de här jobbar. Men du, är det inte, alltså, kan man inte bygga en station uppe på då? Vi kör ett conveyor belt system. Hela vägen upp? Konstig jävla dialekter på det. Men ja, vi kör ett conveyor belt system upp
med det vi behöver, så kommer bilarna inte behöva åka ner för några ramper och krångla. En platta. Sant. Liksom. Ja. Men vi borde fortfarande dock ha en smooth väg upp, eller? Eller tycker inte du det är jobbigt när det är en sån här skrullidull väg? Ja, jo, den ser ut som fan. Den här kan vi ta kvar. Så vi borde ha... Men det är sant. Vi hade kunnat ha en brant väg upp ändå. Jag tänker trappor, alltså elhissar. Conveyor belt som vi står på. Ah! Du, det hade vi kunnat ha hela vägen bort. Ja! Varför inte köra bilar överhuvudtaget om vi bara kan stå på rullbandet och åka med hela vägen? Eller ja! Hur snabbt åker man på de här rullbanden? Vänta, jag måste kolla. Skitfort. Ja, du åker skitsnabbt. Ja. Du är snabbare än en bil klart. Kör, vad fan. Nej, det måste vara. Gå hem till allt stål vi har! Skojar du, eller? Vi måste ha en fram och en tillbaka, eller? När jag tänkte mig liksom stora fabriker och så här grejer i det spelet, då tänkte inte jag på detta, att bara stå på ett rullband och bara glida över hela världen. Nej, det är inte värst, va? Nej, men think outside the box, alltså, jag gillar det. Vi har bokat en motorväg i luften över en hel biom. Ja, visst. Bara vi har inte ens utforskat biomen under. Ja, nej, exakt. Vi har inte ens utforskat, för det var en stenbumling i vägen. Ja, där håller du på att bygga. Ja, visst. Det här är full produktion. Jävlar. Har du redan byggt hela en dubbla väg på vägen? Ja. Jajamän. Ja, då är det strax bilar som kommer åka här också. Så vi egentligen inte ens behöver nu när vi har rullbar. Nej, egentligen inte. Den där... Säkert att ha. Det kommer automatiseras, så behöver man aldrig springa själv. Exakt, och så har vi den vägen till vänster också. Som den vägen som går ut där, den måste vi ta bort. Just nu kollar jag på... Eller du ser på min... Jag delar skärm med dig. Kolla på detta. Åh, den där är ju riktigt jävla weird, ja. Hela den här vägen är aslångsam, men den är snabb. Alltså, det hade det legat saker på här, det går snabbt liksom. Exakt lika snabbt. Det är inte ens samma, alltså, den andra har ju pilar och grejer. Den andra är ju... Exakt, för den går så snabbt att den hinner ju upp pilar liksom av sig själv. Men what? Jag vet inte varför det är så. Den här på andra sidan här, den är också långsammare än vad den här är, tror jag. Ja, är de ungefär samma. Ja, är de samma. Men här. Exakt på det här stället, det är till och med ett gap där. Kanske det är det som gör det, jag vet fan. Du, kan det vara så att det är olika i biomerna? Att startbiomen har de inte ens lagt till den där. Det är inte meningen att man ska hålla på med sånt där skit i startbiomen. Jag tänker att det är det. Jag har ingen aning. Men det... Ja, men det känns ju så. Det är ju bara ett rakt streck. Ja, jag vill säga. Men i alla fall, nu är vi klara praktiskt taget med hela den här vägen. Så vi har motorväg hela vägen till den andra biomen. Så bara plocka bort den här grejen där borta. Och vi ska ta och göra den här två breda just backen så man kan både komma upp med fordon, men mestadels för att det ser bra ut. Den här vägen upp såg faktiskt riktigt bra ut från våran bas, så att det är lika bra att göra den ännu finare genom att förlänga den helt enkelt. Jag älskar att alla de bara flowar där, så ser man bara ute i infinity liksom, ser man att den flowar. Jag måste bara upp här, vänta. Jag måste upp bara se hur det flowar upp här. Det måste se askigt ut att ha lådor hela vägen. Helvete, alltså, ja, jo. Nu är det bra flow på det. Ja. Och de lägger sig verkligen varannan också utan att krångla. Ja, exakt. Den här merchen gör liksom ett perfekt jävla jobb. Åh, du. Alltså, jag måste zooma in på den där jävla toolen. Satan, ja. Det är helt sjukt mycket grejer. Alltså, jag måste ta kort här. Helt sjukt mycket. För att om vi tänker oss datorer, vi kommer behöva göra 50 datorer till bara den här milestonen. Så vi kommer behöva så mycket mer datorer för allt annat. Ja, jo, jo. Varför inte bara skicka crude oilen hem till oss och så gör vi datorer hemma hos oss? För nu kan vi inte sortera sakerna. Det kan vi göra ifall vi skickar en vara. Ja. Om vi skickar bara en vara, då kan vi sortera exakt hur vi vill efteråt. Men skickar vi allting, då har vi ingen sortering. Nej, men det går inte att sortera här heller, vet du. Ja, det är om du bara skickar såna enbart. Exakt, och det är det jag tänker. Vi behöver inte, ja, ha, vi behöver inte ha den här linjen till någonting annat just nu. Så varför inte enbart skicka det? Jag plockar bort den här jävla skiten. Behöver inga refineries.
Jag drar åt helvete. Bort med dem, bort med den här, bort med den här. Ja, vi kan ta bort den här också, det var som det heller. Nu behöver vi verkligen ingenting. Vi bara tar bort allt. Det är kul att det bara hela projektet ändrar form så jävla fort alltså. Ja, exakt. Alltså, i början av det här avsnittet, då planerade vi att ha en bil som åkte fram och tillbaka. Och det var allt. Nu har vi gått från att göra en motorväg och liksom massa här skit. Inte nog med det, vi behöver bara en pump. Eller nej, för den ger... Exakt, de ger 120 och våran bästa rullband kan ju faktiskt dra 270, så vi kan ha två pumpar, vi kan till och med överklocka. Ja, nu har vi i alla fall miljarder med jävla såna här som bara åker hela vägen hem. Mm. Så nu är det dags att bygga en fabrik för detta. Det är fan lite exalterad. Jag kan ta det ansvaret. Ja, absolut. Och så får... Ja, vad har du för grej att göra nu? Jag ska snygga till slutet på transportbandet bort till dig, om man säger. Mm. Till att börja med. Sen... Ja... Jag har ju lite... Jag har design att göra. Ja, okej. Det här jävla klustret... är det vi har som håller på att producera platt just nu. Jag har byggt en liten fabrik här bak, men den blev så jävla tajt. Så jag istället har försökt att få den att se ut lite som ett garage. Eller mer, ja vad ska man säga, lite av en så här bakdel av en mack typ. Där man har alla så här tvättgrejer för bilen typ som man får låna typ. Eller så här, det är en sån grej. Det här är mer som en generator bak på fabriken typ. Så den får hålla sig helt öppen så här. Jag tycker det ser ändå ganska coolt ut. Och så producerar den bara plattor i all oändlighet. Bara för att Toffe har klagat jättelänge nu på att vi inte har vanliga plattor. Ja, men det har ju varit ett problem som satan. Ja, det var just det. För att man måste, alltså, det var väl typ de här väggar och sånt produceras av plattor. Så vi kommer alltid behöva plattor så länge vi vill bygga fabriker. Och det är ju lite av en nackdel. Så att där har vi den. Producerar plattor hela tiden med två överklockade maskiner som kör 24/7 med ungefär 80 plattor i minuten. Och sen har vi också ändrat om hela det här systemet här, vilket jag märkte nu, det verkar inte räcka. Fan, jag har överklockat för mycket du. Nej. Det går för snabbt. Alltså det är fan järnverket som är för långsamt. Det går väl att trimma? Nej, det är fulltrimma. Åh, oh, alla tre? Det går att trimma mer. Men banden tål inte mer. Så vi måste så fall byta alla band i hela verket. Oh. Och den är alltså seg. Den är sega. Men jag tror inte det gör så mycket, för det är bara de sista 50 som vi inte kan trimma på den här. Då kommer de fortfarande gå samma hastighet, tror jag. Och så får vi ta kapa av så att de inte åker ut det här hållet. Jag kapar den här lite så länge bara så att de inte drar åt det hållet. Den behöver sina sådana själv. Och jävlar, här håller du på att bygga ut, eller? Vad fan är det som händer här? Ja, skruvar drar du upp på taket? Okej. Okay. Ja, amen. Det där ska ju dras bort till motorbyggestationen sen. Vilken fin så här splitter du gjorde från skruvarna. Nej, men det går inte att sätta någon annanstans. Att det ens går att sätta. Alltså. Att det ens går att sätta så är fan helt sjukt. Ja, jo. Okej, så de åker upp i taket nu och sen ska fraktas till din fabrik för du behöver skruva det. Ja. Men ja, det är det vi har gjort än så länge. Så nästa avsnitt så kommer vi försöka... förmodligen ta och fixa det här current milestone vi har uppe, extended power infrastructure. Kanske forska lite i ny ström. Och bygga lite fler fabriker för små skit. För att vi kommer behöva en fabrik för motorer. Och det betyder att vi behöver ha lite fabriker för små skit som kan jobba behind the scenes för att skaffa dem lite bättre grejerna för motorer. Ja, ja. Så ja, tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte tumme upp och prenumerera om ni vill se mer. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Och hej då. De ska också säga hej då, Toffe. Jaha, ja, hej då.